Välkomna tillbaka, och för tre dagar sedan hade vi Slamboree, och för er som såg det och för er som inte såg det så ska vi här ha en genomgång. Ja, en snabb genomgång. Hogan och Matchman vann mot Vader och Flair. Det var ju lite hur som helst, men vi har nya Tag Team Champions. Det har vi väntat på länge, men Nasty Boys är alltså nya Tag Team Champions. Härligt. Mycket härligt, ja. Alex Wright lyckades inte ta tv-titeln. Däremot så lyckades Sting vinna mot Big Bobby Rogers den här gången. Vad säger vi om mainan där? Slarvar han bort den, tycker du? Bara en kort kommentar. Nej, men jag måste säga att galan var faktiskt bättre än på bra länge. De hade fått mycket kritik för förra, den här Uncensored som var en katastrof. Ja. Så att de höjde sig ett bra snäpp över. Det var skönt att se att de kan göra en bättre gala i alla fall. Vi ska ta lite mer snack om det där, men nu kör vi igång med lite wrestling och vi börjar med en frankare. Vi kör igång en raketstart, det gillar jag, med en frankare. Ja, vi såg honom förra veckan möta Rick Thames, en av de här Stalin Posse-gubbarna. Ja, det var en kanonfight. Ja, och nu möter han en annan killen, Sonny Trout. Bra! Sonny Forell alltså, Sonny Trout. Och som vi snackade om redan förra veckan, de här Stalin Posse, Bruno har ju någon sån här komplicerad beskrivning av en bra, skicklig förlorare som är duktig och alltid vill förlora. Men det viktiga här, det är alltså killar som är mycket yrkesskickliga, och det är sådana som Frank, även om de inte är så kända så, som han gillar att möta, för de kan gå med i allt, och då såg vi direkt hur han var trygg och visste han kunde slå vad som helst, och det blev kanongrejer. Men det här är en kille som är väldigt svårt att undvika att dra i håret. Jaha, ja, ja. För att han har hår precis där. Ja, jag tänkte med det, på ryggen och den. Ja, Frank är inte ändå, han vill in och fightas. Och snyggt! Oj, oj, oj. Men de här gubbarna som sagt, de kan gå med. Det... Och nu bra, börja agera med publiken också. Ett par höftkast där från Franka. Bra. Ja, vad snyggt, han lurat Trout där, att han trodde att han skulle kunna göra en sån här, bara springa in i varandra. Så fick han upp en hiptoss istället. Ja, ja, och sen så... Det blir inte riktigt perfekt. Han vill inte repen. Där. Han vill in, ja, då måste Frank släppa honom. Men du vet, den här killen, då vet han att han vill in, då blir det bra. Det är tanken. Istället för att han ska släppa honom inte en halvtröttgrupp som inte kan gå ner på någonting. Ja, det är rätt, Frank. Nu går han och pratar med lite med domarna, han pratar lite med publiken, och det är viktigt att han gör sådana grejer. Det går inte bara brottas, det går inte bara vara bra, utan man måste även spela lite grann här. Ja, det är en del av det här. Det är en stor sak. Han åker på en och annan smäll i ansiktet här. Ja, han nyper honom och drar till. Bakåt, bakåt. Ja, sidan bakåt, men vred in han helt schysst. Jag vet inte om han har samma åsikt själv där. Pallen verkligen. Jag tycker inte han verkar alls för nöjd som i Trout. Han reser sig inte snabbt men för världen. Men faktum är att Frank slår väldigt högt, och det är de mycket säkra än sådana här liksom. Får vi se? Oj! Jag trodde vi skulle få se en belly to back suplex där, ja, men det blev en armbåg istället. Oj, men nu då? Vad är det här för början? Han fall away slam av något slag. Precis, han fick inte till det riktigt, och han räckte av han bak, det var ingen katastrof, men han gjorde väl den bästa situationen. Där, nu är han arg. Oj! Där hade vi hans belly to belly. Kanske han har inte riktigt ner i skuldran på motståndaren där. Men han ligger totalt korsfäst i backen, hur fan kan du säga sådär då? Ja, men domaren säger så, då får jag väl hålla med domaren i alla fall. Okay. Det är trots att han som bedömer, han gör om grejen. Ytter en belly to belly, och sen ner med skuldrarna nu. Ja, där har han vunnit matchen. Det var oroligt. Han var nära med huvudet mot det. Eller vi ska se, vi kanske får en liten repris. Jag tänker på att den här Trout, han väger lite grann också. Det... Han är väl en 125-panner så? Ja, kanske inte riktigt stoppas, ja, men... Frank väger en 106-107 kilo. Ja, men Frank är nog, han kanske är en dest längre nästan. Nej, han var ju kortare. Ja, ja. Titta. Det är det han säger så tjock. Ja, nu är han ju, då är han 125. Han är 190, vet du. Det är en 125-panner. De där var bra. Ja, det var snyggt det där. Och här ser vi... Den första kom han runt. Ja, det var inga problem. Det var jag som... Ja, men det var den första. Han gjorde två sådana. Ja, men vi har den andra vinklar. Här har vi den andra. Ja, det är ingen fara. Det är inga problem med här. Nej, det var andra vinklar. Ja, det var ingen fara för motståndare mot nacke eller huvud. Det var härliga kast där, och Sonny Forell torpederad. Och dessutom så var det
bra agerande och samspel mot publiken. Härligt. Fantastiske Frankan torpederar den här gubben som vanligt och bättre motstånd väntas. Än en gång bara, vi har inte ljugit, vi har bara framfört vad VCV har framfört till oss, vilket var lögnet. Vi går in på breven här. Ja, kan jag få börja för att du lät så sakta så jag hinner inte med så många brev. Jo, men jag, då kollar jag på mina bilder. Så ja, gör det så länge. Kenneth Jansson i Ljung, han undrar om Undertaker kommer till VCV och om han kommer som Undertaker. Han kommer inte, och kommer han så kommer han inte som Undertaker, för att det är WWF som äger den profilen. Nu har vi Peter Edling i Umeå som undrar vad man kan få tag på gamla WCW-galor om vi kan hjälpa till. Det är så här att det är väldigt svårt att få tag på gamla WCW-galor, även utomlands. Men jag ska försöka få tag på några och låta ut i några såna här tävlingar som vi har. Så att det kommer, jag ska försöka redan till nästa vecka. Och så undrar han när NWA bytte namn till WCW. Det var alltså 1991. Sen Reine Thoraldsen i Siljan i Norge. Undrar om Barry Windham kommer tillbaka. Nej, han skadar knät så pass allvarligt att han kommer inte. Han undrar om Sting är på väg till WWF. Nej, han får så pass mycket pengar så att han kommer att stanna. Nu kan du sluta titta på bilderna så kan du gå över till dina brev då. Den här är Miss Hyatt här, hon ser rätt synd ut. Ja, får du inte bara bilder på Sherry längre? Jag måste raka under. Hallå? Ja, ja. Vi ska se här. Det här är från Christian Albinsson. Det är väl mest en grej här. Vi kan inte svara på allt och en del har vi svarat på redan förut. Jag undrar varför ni inte sänder matcherna i turneringen om US Champ-bältet. Och det är fortfarande så att vi sänder allt det vi får. Och en del matcher får vi och resten får vi bara som en resumé. Det är tyvärr så. Vi kan inte göra mer. Och sen har vi här en lirare, Tore Johansson från Trondheim, Norge, som har skrivit... mycket bra bild. Han har skrivit, jag tror det hela sitt livs memoarer här. Det är massor med frågor och det här kommer jag överlämna till Bruno och så kommer han tillbaka till ett senare program med det. Ja, vi ska gå över till dagens fighter också. Ja. Vi har en match om tv-titeln. Arn Anderson sätter titeln på spel direkt efter Slamboree, men nu är det mot Flying Brian Pillman. Men det, han klänger kvar länge, det gör han. Men han har ju blivit lite bättre. Han blev bättre sen han tog titeln. Ja. Men däremot de här Harlem Heat, nu måste de stuva ner dem i en container och köra bort dem. Ja, det är klart, jag menar, de får inte bli mästare. Nej, det hoppas vi verkligen inte på. De nya världsmästarna, alltså Nasty Boys, med nya världsmästare i tag team. Och de ska vi över till direkt. Bra, alltså över till arenan och till de nya världsmästarna. Jag ska se om jag kan namnen på dem också. Nods och, vad fan heter de andra? Zags, över till arenan. Ja, Bruno, nu är väl du lycklig här. Ja, för första gången kan jag alltså säga att nu kommer de in. Världsmästarna. Jag... Nej, inte för första gången. Nej, men första gången på länge. Ja, det var ett bra tag sedan de var World Champions. Det är över ett år sedan. De förlorade väl titeln på Slamboree i fjol. Och tog alltså tillbaka den på Slamboree i år. Men så ett år var de utan titeln. Men jag har ju sagt det i ett halvår nu att de ska ta titeln. Men vad jag inte kan förstå, det är ju om de inte tar titeln. Det är okej, va? De är väldigt bra, men det är okej, men att Harlem Heat har fått mjölka så länge, det förstår jag. Ja, 5-6 månader höll alltså Harlem Heat-titeln. Ja, jag förstår liksom om det är på höjda, då hade jag förstått mycket mer om Patriot och Bergwell hade varit, men... Nej, men de hade inte alls täckning där. Nej, de hade Sherry och jag vet inte om Sherry har lämnat dem nu. Ja, när jag intervjuade henne då förra året, då sa hon det att hon stannar bara med vinnare. Losers, det är inte intressant. Ja, vi har alltså, nu ska vi se vilka det är de möter här. Det är Dave Dalton och Chris Pillon. Eller Pillon, enligt franskt. Det är Dalton som är inne i alla fall. Det är väl inga bälten på spel här, va? Nej, här oj, en backbomb. Jo, han gjorde den bra. Bomb, ja, alltså han bara sätter sig ner på motståndaren. Någon som utförde den där ganska bra, det var ju just han Bam Bam Bigelow. Butt bomb, ja, jag känner han det. Men de ska alltså gammal vanlig stil sätta titeln på spel minst en gång i månaden. Ja, det är 30 dagars perioder som de måste sätta titeln på spel. Men de får ju sätta den på spel mycket mer om de vill. Oh ja. Och det gör de säkerligen också. Men inte här eller här. Nej, såna här matcher får de inte tillgodoräkna sig som titelförsvarningsmatcher. Nej, nej, men jag menar, de andra kan inte ta bältet av dem eller? Nej, inte i den här matchen. I och med att de inte sätter upp titeln på spel då.
Det är ganska vanligt att de går matcher som titeln inte är på spel, även mot bättre motståndare. Det händer lite, eller det är väl inte så jättemycket, ja, men det händer behöver ju. De inte ha så långa fighter och... Ja, de kan ju inte hålla på att riskera dem hur som helst. Runt där är en bodyslamning och sen tagg där. En power slam och sen kommer hans... Kan dyka med armbågen då, eller? Ja. Brian elbow drop. Ja, ah, den är bra, men han tog mest med bröstkorgen. Armbågen blev väl inte mycket bra nu? Men han är inte så bra på att flyga, utan det är nästan att han faller ner från toppen. Världsmästarna har, ja, ska ju inte ljuga så att man försvarar sitt bälte, för det var ingenting för spel, men ja, de har övertygat. Och den ständiga frågan, nu blir de väl snart bäst? Nej, jag tror inte det. I och för sig, de har ju Blue Bloods emot sig nu, men samtidigt så är de beräknade att möta Steiner Brothers på nästa gala, så att vi vet ju inte riktigt hur det blir. Jag vill bara tala om att när jag sa att Blair skulle bli bad med Hogan kom, då var det motavdäpningar, och här har jag sagt hela tiden att när Steiner Brothers kommer, de vinner. Men Bruno, det ska vi säga så mycket att att du har ingen emot att Nasty Brothers blir Nasty. Nej, oh nej, de fungerar minst lika bra som bad guys, de kanske till och med bättre som bad guys. Well, there's no question in my mind, I've watched this man for many, many years. He is the consummate athlete. He's a technician, he's a mechanic, and he is the world television champ at this point in time. I'm talking about Arn Anderson, Double A, the enforcer. Upcoming, we've got the big one. At the Great American Bash, June the 18th is the date. And my friend, I must say, in all due respect, the challengers are camping out on your front door. This particular challenge is going to be something else. Gene Oakland always call a spade, and you and I have not seen eye to eye. Matter of fact, I think you despise my methods. I don't despise them necessarily. I think they're wrong. You take exception to the way I get the means to the end on a lot of occasions. Correct? That's absolutely correct. Well, let me tell you one thing. I've always seen very clearly what a man's about. Renegade, you look like a man to me that has no order of priorities. Tremendous presence in that ring. It's called a bluff. You know what a bluff is, Jim? Are you saying this man is disorganized? I'm saying that unchained, unregulated intensity becomes chaos. He is surrounded, by the way. He's surrounded himself with some pretty influential people, I'll say that. Jimmy Hart is nobody to mess around with. And Hulk Hogan is the man that handpicked this man. What he has been, Gene Okerlund, has had the Midas touch. When Hulk Hogan touches a man and he waves that wand and he puts Jimmy Hart in that position of advising, it gives anybody an edge. For the first time ever, the world television champion is probably an underdog. Understand one thing, Renegade, I'm not going to scream and holler. I'm not going to look at Gene Okerlund. I'm not going to tell him the way it is. I'm just going to tell you this. This is my livelihood. It's how I earn my living. In order to get this, you're going to have to kill me. Då är det dags för Bankhaus Back och Dirty Dick Slater. Ja, de blev blåsta på ett kanonkörare förra gången. Ja, de skulle alltså få mött... Vilka var det nu? Matchman Randy Savage och Hulk Hogan. Ja, jag tänkte nu är banken på gång och satsas hårt på igen. Och så fick de möta några lik som de i och för sig mosa, men jag vill ju ha Bankhausback matchad och ha ett bra upplägg med honom. Och han har en härlig glimt. Och han brukar alltid ge sig på kameragubbarna. Ja. De skrattar sig från honom. Men det är just den han ser så här lite sadistisk och lycklig ut samtidigt. Härligt. Där har vi The Ayala Brothers. Ja, två mäxare. Hörru du, de har nog klubbat lite för mycket burrit och så grejer. Ja, det är inte för lite i alla fall. Vilken fettsvecka. Ayala Brothers. Vilken fettsvecka. Med en naturlig kroppsvikt på 27 kilo kom in och väger 220. Ja, de är inte långa, säger jag. De är inte långa heller. Men de är runda. Dirty Dick Slater ser lite smågrym här. Han måste ha varit med att det ser ut att vara över 40 fast. Ja, det kan jag tänka mig att han är runt 40 i alla fall. Där gjorde han snygg grej, vände runt fettsäcken. Det var inte så svårt att vända runt honom, han rullar runt själv.
Det finns liksom ingen plan yta på han. Jag försöker bygga upp någon bra av de här fettsäckarna så börjar du haverera. Jo, men riktigt så desperat är väl inte vi behöver bygga upp ett fight mellan de här. Nej. Slater och Bankhausback, det är två brottare som jag hoppas kommer upp i toppen. Precis. I tag team faktiskt. Och de lär inte komma en sekund närmare toppen via den här fighten. Ja, om de skulle ta... Jo, men det är alltid, de får ju visa sig. Precis. Ja, det är ju bra. Sen att de får visa sig mot två köttbullar. Ja, här är det ju rent agerande. Tortering och bara visa upp. De här gubbarna är ju bara brottade och de ska vara så elaka och sadistiska som möjligt här bara. Slater och Bankhausback. Något av deras favoritgrepp faktiskt. Ja, boten, eller sparkar, boxen kanske jag säga. Ja, sparka ihop är en av deras favoriter. Ja, det är någonting de har tränat ihop faktiskt. De springer fram bägge två samtidigt och sen sparkar de mot dem. Det ser inte snyggt ut men det funkar ju. En headbutt från Slater var det där. Ayala Brothers, den ena håller nu på att bli torpederad och struken i festbetyget. Ja, det är en familjegrabba gubbe där från Mexiko. Ja, det är redan slut. Små. Det är slut här. Vår andra jala brorsan får åka där. Ja, han rullar ut och ringer där. Vilka Bankhausback ser lyckligt ut. Där är han nöjd. Det är mycket bra brottare. Nej, jag tänkte säga det. Tortera lite bara för att bygga upp image. Bruno, vi hoppas innerligt och ser den här gången. Tror att de Bankhausback, men tror att de här som tag team par kommer köra så hårt också? Jag tror det. De har ju börjat lansera dem lite grann här nu. Vi har sett dem två veckor i rad. Ja. Det är någonting på gång då med dem och vi behöver fler tag team uppgifter. Ja, mot Steinerbrorsen. Där har vi dem nog. Men vi ska i alla fall över till lite reklam. Blodblad på gång. Men du Bruno, du har lite förklaring här. Hörru. Det är en lirare som skulle dra iväg eventuellt till Japan här, Armstrong. Nu är han här inne och kör. Ja, det här är en lite äldre fight faktiskt. Det är Brad Armstrong. Han är inte med i WCW längre. Men vi får alltså se Blodblad möta riktigt bra motståndare i Tim Horner och Brad Armstrong. Ja, Armstrong vet det är mycket bra, men Horner... Ja, vi såg ju Horner förra veckan göra en mycket bra fight mot... vem var det nu då? Ja. Var det Bankhausback han mötte? Nej, det var... Jo, det stämmer. Bankhausback och Tim Horner. Det var två veckor sedan vi såg dem. Ja, det är bra. Och, men, här, men Armstrong skulle gissa på Japan, för han är bra. Han är stor i Japan. Ja, han det är ett stort namn och WCW har inte utnyttjat honom. Och nu när den här Cruiserweight-divisionen försvann, så då försvann också Brad Armstrong. Ja, han hade väl kunnat ha gått ett par riktigt bra fighter där faktiskt. Och jag skulle säga att Brad Armstrong är bästa brottaren i ringen ja. För tillfället. Ja, alltså när vi lägger in bara rent brottning, ja, ren brottning. Inte agerande, men brottning. Och det är något som premieras mer i Japan. Ja, bästa aktören, det är helt klart då Steven Regal. Ja, ingen upp. Så ihop är de bra blodblads. Och kolla Robert Niklas där. Och sen har jag fått Eton då till att bli högadlig helt plötsligt. Hur långt har de kommit upp på haterilistan nu, Douglas? Ja, de var ju med senast vi visade våran lista. De var ju på fjärde plats då, men jag tror inte de har kommit... Ja, du har inte fått något efter Slamboree, men där gjorde de väl en liten extra insats för att... Ja, de var ju med där och visa upp sig och... Jo, men för hatlistan att åka upp någon poäng där. Men jag vet inte, de ligger ju fortfarande efter Harlem Heat och Nasty Boys helt klart. Det kan vara de har passerat Stars and Stripes, men det vet jag inte. Sina armbrytningar från Brad Armstrong. Ja, vad jag var inte med Blodblad. Det är ju självklart deras agerande, men också Etons, de här när han flyger, Alabama Slam. Han har fått en enorm fart på dem. Ja, Alabama Jam kallar han. Jam kanske. Ja. Men han har bytt namn på dem nu när han har blivit Earl Robert Eton. Så nu heter de The Tower of London. Ja, han har fått bra fart på dem, otroligt bra. Oj! Hör du, vad gäller det här kör annars? Nej, det är ju liksom rankingen kan man säga. Att, ja, jag menar, det... Armstrong och Horner vill ju uppåt i rankingen. Ja.
Då ligger vi kanske inte på de 10 bästa placeringarna, men... Ja, men jag menar, en sån här seger, det är ju 2 så pass bra gäng, så att en sån här seger, den för ju närmare en titel. Helt en bra. Titelmatch eller vad? Och snyggt uppgångar snygg. Ja, snyggt samarbete. Snyggt. På regel vet jag inte vad han ska någonstans. Ja, om som jag har sett i program från Japan. Mycket bra brottare. Jag var förvånad att han var så pass stor i Japan. Men där är det klart. Ja, det kan faktiskt vara, det kunde vara klart där, för att Armstrong låg med bägge skulderna mot marken. Denna parterjobb. Ja, Armstrong har ju varit mycket bra amatörbrottare. På college-nivå kanske man ska säga också. De har ju den här collegial wrestling de kör. En variant mellan grekisk jomisk och freestyle. Och snyggt. Han alltså fällde honom med benet där. Så kommer Earl Robert Eaton in. Han har sagt allting som han med Amerika gör. Ja, jag vet inte om det är det han har gjort, men han anses vara adlig. Han anses vara engelsman trots att han kom från Alabama. Och där menar han med på ryggen lite nästan duellerande. Men faktum är att Blue Bloods, det var en konstellation som lyckades. Ja, och den som känner absolut mest på den, det är alltså Earl Robert Eaton. Ja, precis. Men han har gjort sitt till mycket bra. Och det var ett par riktigt roliga intervjuer när han skulle köra igång med han där Regal och få Eaton till engelsman, och han, i början. Ja, då var han ju riktigt jänkare. Han var lite uppgivande. Ja, det var lite svårt att göra om honom. Men det fungerar ju till slut. Han har bra grint i dag. Han ska vara en amerikansk adlig. Hur det nu går ut. Men han har nu samma avsky just det här för amerikanska som Regal. Det måste han vara. Ja, han har avsky mot, i alla fall mot alla som inte är adliga. Så kan man säga. Ja, och det är ju alla utom han och Regal då. För i alla fall alla jänkar som inte har någon adlig. Han har ett headlock här på Brad Armstrong. Det har varit ont om tag i den här fighten. Regal var inne och bytte in Eaton, och det är väl det enda som har hänt i det här tiden. Armstrong har fortfarande inte taggat ut. Och en saxning, ja. Ja, en sån här sisters. Som lyckades väldigt bra faktiskt. Och han stannade upp där ett tag och sen tog han snack på den. Och den andra, vad heter han? Tim Horner. Han har inte varit inne överhuvudtaget. Nej, han har lyckats komma in än. Men nu gör det inte så mycket så länge Armstrong har övertaget. Ja. Men då ska han väl tortera Eaton ett tag och sen skifta så att han kommer in men inte Regal. Men där sprang han på en strut. Ja, det var ju inte speciellt lyckat om han skulle göra det du sa. Nej, det blev inte riktigt. Men då stannas en tag fram till... Och sen den här... Det blir Regal. Nobla taggen. Och där kommer han med sina underarmar och de kan han slaska in. Är det en Boston Crab på väg? En slingshot är det, ja. Den funkar bra. Den funkar bra, ja. Och Eaton gjorde en adlig skjutning då. Ja, han nyckar lite utnyttjar repen då också. Och en hög elbowdrop från Regal. Ja, det har aldrig sett från Regal förut när den höjde. Nej, det var något helt nytt från Regal faktiskt. Och sen double axhandel från Eaton. Så kör vi där med handen med några underarmar här. Jag vet inte om han har... Nej, det där är knutna nävar. Det där är inga underarmar. Oh, nej. Kolla, de går ju en hela handen på ryggen och det är så nödvändigt. Men den här handen på ryggen hjälper ju bara till att få publiken att hata dem. Jo, det är viktigt. Regal är en lycka alltså. Men Eaton växer mycket. Jag tycker att Regals brottning också blivit bättre. Ja. När inte han får vara i ringen hela tiden. Precis. Och det blev lite för tekniskt och lite för tråkigt det där. Och dessutom Regal, vi missar lite av det nu i TV. Men publiken håller han igång med sitt agerande. Ja, nej, men så vi kan ju säga att även han har ju tjänat på det här tagfilmen. Men de är inte lustiga. Nej. Alltså äckel mot Amerika, men i ringen är det inte så rätt. Nej, det är inte speciellt mycket fusk i brottningen, nej. Utan det är mest deras agerande och äckla upp. Du ser om Horny kan komma in här nu, va? Ja, han har inte varit inne på hela tiden.
Men Han såg det bra. Och så tvättar vi mattan. Men Armstrong har varit inne sen den här fighten började. Han var inne 6-7 minuter. Ja, nu fick Horner göra lite grann i alla fall. Ja, han fick ta emot den. Ja, och han ville in där, men... Och det där. Jigel dör tillbaka. Snyggt! Ja, mycket snyggt. Han alltså fäller honom. Han ligger ner och sen lyckas han få in en saxgrej där. Ja, men det är som han säger. Eton har vi tjänat mest på det här, men Jigel också tjänat. Han verkar må bra av att köra ett nytt. Funkar de bra ihop så lever ju båda. Jo, men jag tror det kan bli ett ganska långvarigt tag team. Och om vi ser framför så är det starkt. Ja, det blir ju inte Stars and Stripes längre. Nej, Stars and Stripes försvinner antagligen. Det är ju inte 100 än. Och sen om då Nasty Boys eventuellt är kvar som gubbarna. Så... Ja, då är ju Nasty Boys och... Dublats. Men det kommer nog några fighter i Nasty Boys dubblats emellan, det tror jag. Och det går ju faktiskt för Nasty Boys att möta Sandberg som good guy. Ja, för de brottas ju som bad. Nu har de fått fram ett par bra bad gäng här. Du är Dublats här och sen så... Arn har ju nu ut med flär. Och sen så Bank har ju slått. Jag har inte räknat att hålla dem hit med speciella rutiner. Ja, fast de är fortfarande kvar i toppen, i tagningstoppen, och de är ju bergen. Och där handen på ryggen nu! Men han är inte legal. Han är inte intaggad och domaren kör ut honom igen. Men du, Horner, han är ju för fan inte varit inne på hela tiden. Jag har på snart 10 minuter. Oj, snygg! Jag vet inte om han riktigt visste vad han skulle göra när han lyfte upp honom. Skicka upp honom och sen improviserar han lite. Ja, och slängde upp ett knä i ryggen på honom. En backbreaker alltså. Han sparkar honom med handen på ryggen. Ja, kolla vad Adrian. Risken är väl att Armstrong blir diskad om hon inte kan kontrollera. Ja, fast å andra sidan, om nu Armstrong lyckas göra en tag så kommer ju Horner in helt. Ja, då har en helt fräsch. De har ju hållit på i 10 minuter och brottat här nu, så att... Och Armstrong är så lugn. Bra kondis, bra brottare, orkar hålla på. För att Eton och Regal, de har ju skiftat hela tiden och hon har inte ens kommit in. Men Armstrong har varit inne hela tiden i det här, inte varit någon slövbrott. Nej, alltså annars vi kan ju säga så, det har inte varit någon riktig höjda match, men den har satt fart lite den här. Den har varit bra stämning och glimtar, men inte hela tiden. Ja, för Tim Horner är definitivt ingen dålig brottare, bara för att han får stå utanför hela matchen. Utan han håller helt klart samma klass som de andra brottarna här i ringen. Och vill till där, men det... Ja, nu då! Två smällar och sen en droppning. Nej. Och nu en suplex här. Och sen direkt in i hörnan. Ja, men... Upp! Nu är jag in och taggar. Ja, jag tror han hinner. Han måste hinna nu. Där har vi en tag, till Regal. Och Regal kliver in och då kommer Horner. Och då... Där kommer Horner, ja. Och Regal blir lite stressad då. Fast Regal är pigg idag. Han är pigg. Nej, jag tycker han har blivit mycket piggare sen han fick börja brottas tag team. Ja, och som är någon som han trivs med. Oj, där dyker Eton in och... Det var väl inte riktigt korrekt. Slår undan benet på Horner. Nej, det var absolut inte korrekt. Men det där är inte heller korrekt. Nej, nu är det så, vilka är det som ska vara inne förresten? Nu kommer alla där med. Oj, vad han flyger i den. Ja, det var hans Tower of London. Regal och Horner är alltså riktiga. Det är de som ska vara inne och Regal har alltså vunnit, men... Och handen på ryggen där. Det var inte så där jättebra. Jag förstår vad man kan göra där inne, att du kanske ska slå sönder. Ja, men han kanske har vadderat. Ja, Blueblood har vunnit och jag tror på det. Jag vill ha dem som världsmästare. Blueblood kommer upp och, nej, inte som världsmästare, det har vi redan med givna världsmästare. Det är alltså Nasty Boys. De ska vara världsmästare ett år till i alla fall. Aldrig, Blueblood. Ja, det är i alla fall något vi inte ens om. Ja, nu är det dags för US-titeln igen och de senaste rapporterna. Det är dags för kvartsfinalerna. Vi hade Sting mot Paul Orndorff.
som alltså har gått i veckan. Tyvärr får vi inte visa den. Men vi tittar här. Sting fick in sin Scorpion Deathlock, men fick han runt den? Det var lite tveksamt. Men mycket riktigt. Han fick runt den och Sting har gått vidare till semifinal. Det är klart. Sting är vidare i semifinal. Och sen tidigare, om ni tittade på Slamboree, så såg ni vem utav Meng och Flying Brian Pillman som var vidare. Vi såg alltså Meng göra sin backbreaker där. Och mycket mer var det inte sen. Utan det var klart. Meng är vidare till semifinal mot Sting. En mycket spännande semifinal att se fram emot. Dags för Pittman, alltså den här före detta marinsoldaten som har blivit lite stirrig där och fick väl kicken därifrån, överdriver, han har inte kunnat koppla av, ser hemsk ut, är brutal och är en före detta världsklass amatörbrottare, bland annat mött Karelin och den. Men ja, vi tycker, eller jag snarare tycker att det behövs mer reagerande, men Bruno, man ska ge en sån här gubbe en chans. Ja. Första gången han var inne, då var han så ivrig så då slängde han lirarna överallt. Men... ja, han slängde dem utan att kontrollera på vart de landade. Men nu säger hans amatörbakgrund, han var väl amerikansk mästare i alla fall? Ja, han var 4-5 på VM. Ja, men i och för sig amerikansk mästare i amatörbakgrund, det säger kanske inte så mycket. Jo, det gör det. Framförallt i fristid så är han väldigt öppen. Det är en världskampion i löpning. Lite, de är bäst när det är OSO, men och de är bäst i fristid. Jag kommer även av grekisk gymnast, men det brukar bli OS-gäng lite hit och dit. Okej, okay. Jag hänger inte med på det amatörnivån. Men här har vi alltså Sergeant Craig Pittman mot T.A. McCoy. Och där går han runt snyggt. Men som sagt, ja, där var väl hyfsat, men han har tänkt så mycket på sin profil så att det blir lite okontrollerat. Men kanske när han, pratar på det. När han har gjort ett par fighter så... ja! Det, jag tycker man ser lite lugnare agerande där, eller mer kontrollerat agerande. Ja, men det är det. Han ska ju se så fruktansvärt vansinnig ut så att han blir väl vansinnig av att bara se ut och vara det. Det är tydligen en fruktansvärd träningsnarkoman i alla fall. Han är på gym igen på träning och vill inget annat än att gå och han snackar med telefonen. Och han pratar bara om att han vill möta Frank och vilka bra fighter han skulle kunna göra mot honom eftersom de båda har en amatörbakgrund. Enormt vältränare. Ja, det syns ju tyvärr inte så jättebra i de här kläderna på sig, men jag tror på dig. Men han... jag har inte... jag tror inte på den här gubben, men å andra sidan så såg jag Bankas back och trodde inte på honom, och nu älskar jag den liran så... ja, Bankas back störde vi oss på i början. Ja. Det ska vi säga till hans förstånd. Men det var just det att det var mycket image då, men sen visade det sig att man hade kört lite image klart där, då kunde han verkligen brotta. Ja, men i början så band han ju sina motståndare också, Bankas back. Han hade med sitt rep och band upp dem. Ja, det var lite småperversa grejer som jag är så tänd på där med bindning och grejer, och då fick jag se en där och blev irriterad. Men det är som Bruno säger, framförallt när de är bäddingar, de ska presentera sig. Nu studsar han in med magen, eller med huvudet rakt in i magen där. Jag vet inte vad han har för sig där. Det var snyggt! Det var snyggt, mycket snyggt ja. Och så hans Japanese armbar. Ja, vi ska ge Pittman en chans här. Han var mer kontrollerad här, det fattas en del. Men som sagt, han, det blir bättre och bättre. Och det finns ju inga klagomål på det här med att se tokig och galen ut. Det lyckas han enormt bra. Ja, han kan säkert komma in på någon sån här main event där och... köra någon förmatch, någonting sån här, någon av de första matcherna på galan. Inte omöjligt. Instructed by some of the top wrestlers in the game, young up-and-coming talent can show their wares. They can hone their skills. The Power Plant is the number one training facility in the entire world. They teach young athletes the ropes. To get started in wrestling, you need to learn to do it right. With four rings, a whole lot of weightlifting equipment, punching bags, and tackling dummies, they got it all. Forget about the jogging suits! You want to sweat! You want to cry! You want to feel pain! Take it to the Power Plant! This is, as Life Magazine says, the Harvard of professional wrestling. Get on down to the Power Plant, and they'll see if you're tough enough. With Hall of Fame wrestlers teaching the holds and coaching the workouts,
They cover all of the aspects of this great sport. Hey, Mr. Wonderful didn't get as great as he is by sitting on the couch. Johnny B. Badd, Alex Wright, Diamond Dallas Page, Sergeant Craig Pittman are just a few of the alumni to graduate from this elite school of the squared circle. I want to tell you now, you want to become a professional wrestler, you're not going to find a better place in all the world. Same place I go, the power plant, WCW. Tough guys around the globe flock to the WCW power plant for a tryout and a chance at fame and fortune. You can try too by calling this electrifying training center the WCW power plant. Men det är en kille som jag tycker det är bättre och bättre och intressantare möter en gubbe som heter Wallby här. Som vi har sett vid sänk förut, och här tror jag det är dubbelsänk. Men Bruno Meng, det är en intressant kille. Intressant kille, ja. Jag ska säga det om Meng också. Vi såg honom, vi har sett honom i nästan ett år, och första 7-8 månader så undrar vi, när ska han börja brottas? Men sen när han gick upp sin första fight så har han ju inte varit bodyguard någon längre. Nej, han sprang runt med solbriller och täckte Parker där. Och kom ihåg när Parker var i den här buren och brottade så Meng inte kom in, och han var så trogen. Men han funkar. Det är något spännande när han är inne i ringen. Ja, han funkar. Han kan verkligen se ondskefull ut, och folk, barnen blir rädda för honom. Och det är viktigt när man är som bad guy att man ska skrämmas och man ska se ondskefull ut, och folk ska absolut inte gilla dig. Precis. Och när han gör de här nervholdsen, de här nervlåsen där, så det funkar verkligen. Han ser grym ut. Självklart måste han ha motståndare som kan agera med, men han gör det bra. Och han har det där gnistrande. Jag vill gärna se honom till exempel. Ja, han är ju helt klar mot sådana som Sting och även Hogan kanske. Han gjorde en guttering backbreaker där som han roterade. Det var någon special. Jag vet inte om han hade bestämt sig för vad han skulle göra innan han hade fått ner honom i marken. Men Bruno, det här att de håller på att tejpa fingrarna där. Det kan vara för att slippa slå ihop knogarna, jag vet inte. I fall och sånt där, när de slår. Matchen är redan slut i alla fall. Ja, det här var ju en tortyrare för honom. Han visar upp att han är ond. Det ska till större fighter på honom, och det får han. Ja, men nu ska vi gå över till veckans profil, som alltså är Big Bubba Rogers. Ja, veckans profil, det är Big Bubba Rogers. Raymond Trailer, som han egentligen heter, är 1,95 lång och väger 155 kilo. Han startade sin wrestlingkarriär 1986 som Big Bubba Rogers, och då som Jim Cornettes bodyguard. 1987 så vann han sin första stora titel genom att besegra One Big Boss Man med Slick som manager. På den tiden använde han gärna batongen på sina motståndare efter att han hade besegrat dem. 1988 så gick han några matcher mot världsmästaren Hulk Hogan utan att lyckas ta till. Men lämnat WWF så körde han ett bra tag i oberoende förbund innan han dök upp i WCW i december 1993. Men WWF ägde Bossman-profilen och ville inte låta WCW utnyttja den, så det blev The Boss. Efter ytterligare några runder i rättssalen var inte heller The Boss godkänt, nu blev det The Man. Utgå Angel bytte från god till ond på Stings bekostnad och kom tillbaka sin ursprungsprofil, Big Bubba Rogers. Nu är det dags för en riktig toppfight här, och det är alltså en tv-titelfight. Vi har ju mästaren Arne Anderson som fortfarande är mästare. Han klarar ju alltså av att spöa Alex Wright. Men nu ska han få ett i mitt tycke tuffare motstånd. Det är alltså Flying Brian Pillman som kommer in till ringen. Ja, han är väl som Wright brottningsmässigt. Alltså båda riktigt, riktigt bra. Men Flying har ju en... Eller Pillman då har nästan 10 pannor mer muskler att backa upp till den. Ja, jag tycker att Pillman är klassen bättre än Wright faktiskt. Men Wright har bra. Vad såg vi förra veckan där? Han fladdrade iväg med den här dropkicken. Ja, du menar den dansen han gjorde? Nej, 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 snacka inte dynga. Nej, men den här dropkicken från Wright, det var väl förra veckan också. Han dök ner och gjorde en helt fantastisk. Han är akrobatisk, och jag vågar på. Eller jag på det sättet. Jag får göra det. Men att Wright är samma klass. Men han kan inte backa upp det med styrka, och på det sättet så blir han inte lika bra. Okej, då säger vi att Brian Pillman alltså är bättre. Ja, och Arne Andersson har förtalat mycket, och även du. Men gick tillbaka och blev badding, och blev mycket bättre då. Ja, fast vi baktalar om en bra stund som bad guy också. Men... Ja, varför tråkigt, men han har kommit igen. Ja, det vi ska säga... Han mötte, var det Johnny B. Badd han vände och gjorde en kanonmatch när han just tog titeln, det var då. Det var samma match som han tog titeln i som han blev bra. Ja, för ett tag var han ju lika upphettande som en väska. Det var ju dödtråkigt.
Och Pillman, som jag var så här extra imponerad av, hans enormt raspiga viskeröst och var så en riktig karamatch. Och sen Bruno visade sig att han har haft någon, vad var det, barnsjukdom? Ja, någon barnsjukdom, och opererade honom väl 20-30 gånger någonting. Skallbanden där, där rasade jag hela min match och grej där. Men det här gäller bältet. Och det gäller bältet. Vi ska säga att Brian Pillman åkte nyligen ut ur turneringen om US-titeln, men nu får han alltså chansen på ett inte lika mycket värt bälte, men ett bälte i alla fall. Det var alltså Meng som tar på det. Ja, det var Meng som satt honom i spel. Vi ser om det... Ja, det är nu börjar matchen i alla fall. Nej. Det var en som kom utanför ringen bara. Ja, helt klart är att... Pillman har all täckning för att kunna ta honom. Ja, det tycker jag. Han är ju mycket bra och mycket populär brottare också, så att det vore inte fel om han fick ta titeln. Nu när Cruiserweight-titeln också har försvunnit för honom. Ja, det tycker jag verkar vansinnigt, för det är en lång titel. Jag menar, TV-titeln och US-titeln, de är ju... US-titeln är ju tyngre än TV-titeln, men det är ju samma variant, eller hur? Ja, precis. Ja, det är samma variant. Medans cruiservikten hade blivit en annan grej, en extra dimension. Ja, det är nästan bara att jag har cruiserweight-titeln istället för TV-titeln. Sådana fall, ja. Ja, det tycker jag i sådana fall om vi ska sanera på bälten. Eller behålla det också, men cruiservikten, och jag tror inte det är cruiservikt att det behöver vara lika fixerat på det där. Inte riktigt på samma sätt. Nej, det är mycket möjligt. Utan mycket bra brottning. Självklart med det. Men jag menar, alltså, två bra grabbar, good guys, kan mötas. Så att det är en brottning. Ja, jag tycker det låter mycket intressant, och det är många som gör det. Oj, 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 oj. Och där på jag! Ja, jag säger så här, jag skulle bli glad om Pillman fick den här titeln. Det är en bra grej. Ja, ni såg alltså, det var en flying head scissors där han kom in redan ifrån ringhörnan på något vänster. Vi ska ju ge lite credit också till Andersen, att de jobbade bra ihop. Och han har fått... var han skadad eller var det förhandlingar då? Nej, han var väl... han hade lite semester, kan vi säga. Han var inte skadad, utan han var borta ifrån... Nej, det brukar man inte säga. Nej, han var borta ifrån wrestlingen ett tag, men han var aldrig borta ifrån WCW. Utan han hade fortfarande kontraktet, det var det att... han var ju med i Baywatch något avsnitt och... Ja, och han satsade väl lite gärna på det. Han ville komma bort från wrestlingen ett tag, och sen lanserade han honom som den här cruiserweight-gubben, och det var ju bara att titeln försköts ju hela tiden, så att... Vad har de sagt? Har de sagt några datum överhuvudtaget, eller bara att det ligger på is? Ja, de har sagt att den ligger på is, att den antagligen inte blir av nu. Det senaste jag har hört, det var ju att Sabu, den här helt grymme brottaren som har slutat i det här grymförbundet ECV, att... Är det samma förbund som Funken? Ja. WCW har ju snackat med honom och ville ha honom typ som en tänkbar cruiserweight-champion då. Men han har ju sagt, hans Sabu sa att nej, jag brottas inte om någon sån titel. Han ska vara brottas som världsmästartitel om han ska komma. Och han är bra. Ja, han är bra. Han är... Ja. Sabu, är det någon japan? Nu ska vi se. Är han från Libanon, tror han är? Fast han ser definitivt inte ut att komma därifrån. Han ser ut som vilken... Nej, han är ingen japan. Nej, han är från Libanon, men han ser ut att komma från USA ungefär. Han ser inte speciellt konstigt ut. Men du, Bruno, det där är ju lite... Hur fan ser man ut för att komma från USA? Det är ja, men han ser 120 ut... nationer. Du, ursäkta då. Han ser ut som någon... Ja, som Brian Pillman eller Arne Anderson eller vem som helst. En japansk libanes från Amerika. Men han har aldrig varit i Japan. Fattar du? Det är en bra match som pågår. Ska vi diskutera den istället? Jag ber om ursäkt här. Vi går in i den här matchen. Ja, nu ser vi han bearbetar strupen. Vi ser också att han har lite hål i strupen där, Pillman. Hål i strupen? Ja, titta där. Ja, där. Det är därför han är där rösten. Och det var han, det vet vi publiken om, där har vi stått alla blaskor och så Arn där och torterar lite. Ja, och liksom sätter man en armbåge så kan man tänka att det gör extra ont just på Brian Pillman.
Och just därför så gjorde han det. Nej, jag tror inte alls att han, det var en del tillfälle att inte ha velat ha andra som är avsiktliga. Jo, jag tror faktiskt det. Hörru du, de gjorde några snygga grejer ihop, framförallt att Pillman var det väldigt bra. Jag skulle nästa några mer grejer på Arn, för han har ju fixat till i sin droppning den sista halvåret. Eller sista månaden. Ja, då åker han på några knytnävar i magen. Oj, oj, oj. En spinning neckbreaker. Åh, snäckta Pillman. Pillman tänkte ju göra en backdrop där. Ja. Men Arn Anderson såg vad som var på väg, så att han... han och bromsade sig själv och spann runt och gjorde en neckbreaker på... Och det är han bra på. Det är han bra på, Andersson. Han har den där snurren. Och sen är det DDT eller är det Bulldog? Ja, det är hans DDT. Ja. Som är hans mest vanliga avslutning. Sen har han en spinebuster också. Men du, vad är direktör Slam? Jag vet faktiskt inte. Är inte han med där inne? Jag kommer att tänka på det. Det kan vara någon extra regel om man kan inte få vara här nu när det gäller en titel. Att Pillman kan ha lyckats få in det i kontraktet. Men att Tommy Drop in i hörnan. Han lyckas gulla tillbaka och bägge två sänks. Nu när jag ser det här så börjar jag tänka på double count. Hör du tidslimiten här? Sa vi det? Nej, jag vet inte, men det är ju tv-tiden som gäller och jag vet inte hur pass mycket tid det är kvar. Men vi har kört en bra stund. Men vad är det, 15 minuter nästan? Ja, 10 minuter brukar de köra faktiskt på TV. Aj, aj, aj! Han mötte honom alltså där han i luften. Han mötte honom med en dropkick. Kanon! Snyggt! Hoppas, men vad håller han på om han blev domare i sin andra liv? Nej, han håller på att elda upp sig själv. Försöker få upp ångan, försöker få upp adrenalinet. Men var det inte klart? Nej, det var inte klart. Slut. Och då har han TV-titeln. Ja, om han lyckas gå ner dem och göra en pinpool här, ja. Först ett par extra smällar och nu ska han inte åka på den här tomtopp som måste verka vara på. Ja, vägen. Det var bra. En tuff kast. Det där ser du där och snackar jämfört med Alex Wright, att han kan få runt. Revancherat? Nej. Jo! Han fick ju in en crossbodyblock. Nej, men vad är det där för... Nej, ja, det var två, ja, just det. Jag var rädd att han lyckas... att Arn Anderson var ju nere och få in Pillman. Jag trodde vet att Pillman skulle dyka ner och vända där och dropkicka som man kan och sänka. Där kan han göra det. Nej! Oh, en bulldog! Nu ska det vara klart! Nu ska det vara klart. Nu ska det vara en ny champion här. En, två... Det där stressar jag upp med grym på. Ska Arn Anderson komma med någon löjlgrej nu? För... Nej. Ja! Oj! Oj! Det var huvudet rakt ner i marken. Nu då? Ja, Arn Anderson hann ut utanpå ringen, men det såg du alltså. Han landade med huvudet före där, Arn Anderson. Och det small. Det small rejält, ja. Det visar att han är en hård. Ja, det var med huvudet strupen före mot repen där. Arn Anderson har vunnit och vi såg att fötterna på repen. Alltså var det fusk, men domaren såg inget. Ja, det är sänktade på honom. Hör du, det här var den bästa fight jag sett. Pillman gjorde en mycket bra fight. Arn Anderson gjorde en okej, okay, för han hängde med på grejerna. Ja. Pillman gjorde en mycket bra fight och mycket bra försök att ta titeln. Smärtsamt faktiskt. Jag ville verkligen. Innan tyckte jag, ja, hoppas Pillman vinner, men sen när jag såg fighten så önskar jag verkligen att Pillman skulle vinna. Och det fick se mycket bra brottning. Vi ska ju ge... Ja, här ser vi. När han fångar... Ja. Nej, det var inte den grejen. Men det var ju någon grej ändå. Ja, det här är slutet. Andersen ska ha credit också, men Pillman var helt. Men en superfight, Bruno. Ja, där har vi avslutningen när Arn Anderson har fötterna på repet. Katastrof. Recently at Slamboree, there's no question the Macho Man Randy Savage wants you in the ring. You think it's a sense of urgency in Savage's voice? Do you really think that Savage can rise to the occasion? One more time, Randy Savage, look at it, learn to believe in it, and above all else, learn that it's going to happen again and again, because Arn Anderson, myself, and Vader are the three best there are today in this sport, and at the Bash, if you think that I humiliated you by punching your 70-year-old father in the mouth, breaking his nose, stomping on his head,
You only know half the story. But because when you come into Ric Flair's world, you gotta play ball at a high level. That's the only way I play. And Arn Anderson and, of course, Renegade for the television title at the Great American Bash. So, Randy Savage, you'll want to grab Renegade in turn and say, hey, let your emotions control the situation. Let all this rage that you can vent towards Flair and company control your thoughts. Well, if you jump on me for my title and you lead with your chin by thinking with your heart instead of your head, you'll be in the same position that Savage's old man was in. You'll be curled up in a ball looking for the cops to get us off of you. You see, this is what we do. We've done it for a long time, and we've done it better than anybody else. We stick together. People get in our way. They get hurt. We're the dirtiest players in the game, and we're led by the very best. You said it, Double A. I'm going to give it back to you one more time. I'm the dirtiest player in the game. I live by my own rule. Double A plays the same game. Vader's just as bad. Hogan, Savage, Renegade, you walk on borrowed time. Jag brukar alltid hålla på bäddingarna, men jag hade hoppats att Flying Brian Pillman skulle vinna här. Men framförallt en mycket, mycket bra fight. Ja, en av de bästa fighterna vi visat på bra länge faktiskt. Mm. Och det var Pillman är tillbaka, men Arn Anderson klänger som vi snackade om, de vill ha honom där. Ja, han håller fast vid det bältet och det var synd för att jag hade gärna sett Pillman ja. Som champion. Och vi ska ta lite här snack om konsekvensen efter Slamboree om tag team bältet. Jag menar, nu har vi Nasty Boys. Ja, vi har Nasty Boys som good guys. Och Steiner-brorsorna är helt klart på väg in. De är på väg in som good guys också. Och sen har vi Blue Blood. Blue Blood, starka, funkar bra. Ja. Vi har Harlem Heat som bad. Ja. Vi har Bunkhouse Buck och Dick Slater som bad. Och det är väl egentligen de fem tag teamen som gäller nu. För Stars and Stripes är på väg neråt. I och med att Patriot antagligen har försvunnit. Och Roma försvunnit. Och Roma försvunnit, så att även Pretty Wonderful är på väg bort. Och fantastiskt kan du ha där de här små myggorna och ja. Till en del bra kör. Men vi, och om man summerar det här så betyder det att Nasty Boy stannar som good guy. Precis. Ja, jag tror de blir bad i alla fall. Så. Ja, men då har vi inga good guys. Jo, jo, men du är Legion of Doom där. Vi ska ju snacka om Hawk. Ja. Hawk kommer ju att visa sig på Slamboree. Han visar sig ganska mycket, så han hade till och med en match mot Meng. Mm. Och det blev väl i och för sig oavgjort där, men Hawk är med. Animal kommer inte, för han får inte brottas för försäkringsbolaget. Så att Hawk kommer att brottas i singelbrottning. Antagligen. Jag vågar inte lova någonting. Tävling. Ja, just det. Tävlingen också. Ring de här telefonnumren. Ett för Norge, ett för Sverige. Det är mycket fina priser. Det här är enda chansen att få tag på priserna. Och det är alltid mycket folk som ringer och det är mycket glädjande. Jo, bara blixtsnabbt en kort grej. Vi snackar om resor, men det kommer till hösten va? De här... Ja, jag sa att vi skulle ha resor till första pris i den här tävlingen. Senare ska det alltså bli en resa till USA och få titta på wrestling. Men det är alltså senare i höst. Så att, men ni kan ringa ändå för att annars kan ni aldrig vinna de här grejerna, fröjorna och kepsarna. Vi är tillbaka nästa vecka. Jag kollar Bruno lite för han har packat en väska här och har passen med sig. Så jag tror han håller på att planera med det där med USA. Men det håller jag koll på. Vi är tillbaka om en vecka. Vi ses.